Vi ska försöka få en liten lägesrapport när det gäller det myckna vattnet. Och det mesta av vattnet göms ju under is nu. Och Bo Ivarsson från Tekniska förvaltningen, Stefan Johansson, Miljö och hälsa och Per Modin från Bergslagens räddningstjänst ska vi prata med. Bo, jag vet inte, för den som bara ser det här lite då så verkar det ganska lugnt nu. Är det så också? Ja, det är väl lugnt att säga vad vi ser här. Och Vänern har ju sjunkit 25 cm från det högsta värdet vi hade i januari. Och i och med det så har ju trycket blivit lite mindre. Och sen den väderlek vi har haft en längre period nu har ju gjort att läget har stabiliserat sig högst avsevärt. Mm. För när man pratar med er här november, december, då sades det att februari, mars någon gång, då kommer toppen på den här översvämningen. Då når vi de högsta nivåerna. Nu blev det inte riktigt så då. Nej, det var ju de prognoser man utarbetade då om det här milda vädret skulle ha fortsatt. Men nu har det blivit egentligen då från början på januari, med undantag från ett tillfälle, något kallare än vad man räknar med. Mm. Och därmed så har läget stabiliserats och Vänern har då sänkts. Mm. Per, de skador som har skett på fastigheter och annat, hur ser det ut på det läget? Är det mycket som har blivit förstört? Egentligen inte faktiskt, utan det har klarat sig förhållandevis bra. Det var ju tidigt ute med byggde vallar. Nu har vallarna inte behövt stå mot vattnet på alla sina ställen, men det har däremot gjort också att fastighetsägare har vidtagit åtgärder. Man har plockat upp saker och ting ur källaren. Och vid några tillfällen har vi haft ett inläckage i källarna i centrala delarna av stan här, och då har det här visat sig haft effekt då, med åtgärderna. För det finns annars en del sommarstugor och en del stugor ute då i, som har fått riktigt sjönära tomter nu, och där är väl lite värre problem. Ja, ser man ur den synvinkeln då, inte titta direkt på översvämningar som kan ha blivit med tanke på höjt vatten och i centrala delarna. Det finns ju mängder av sommarstugor som har råkat riktigt illa ut där. Alla tillbyggen man har haft, alla sjönära byggnader man har byggt står ju under vatten det allra mesta nu, och det är en jätteproblematik för dem. Och stora skador finns naturligtvis där. De har lagt ner enorma arbeten på att bygga vallar och försökt klara det här. En del fall har man lyckats, andra fall har man inte varit mäktig att hålla motstånd. Och där får man väl egentligen vänta och se vad som händer med våren? Det får man väl säga, att det har blivit ett stabilt läge för tillfället på grund av den is som finns runt omkring det här. Nu kommer isen sen när vattnet smälter, eller isen smälter och vattnet rör sig med isblocken, att kanske då ställa till problem med de här vallarna som är byggda. Så att det har varit temporärt lugnt. Jag tror man får tillbaka den så här vakten och problematiken runt sina fastigheter när islossningen kommer här sen. För er på miljö och hälsa så har jag antagit att ni har följt och sett hur bland annat då vad det inneburit för vattnet och tjänligheten i och med att man har fått släppt ut avloppsvatten direkt ut. Och kommer det här att påverka mycket? Ja, det kommer väl att få se allt eftersom tiden går här lite grann. Det är klart att det har släppts ut väldigt mycket avloppsvatten nu, och vi har varit väldigt oroliga för vilka konsekvenser det har för både för Vänern och för då badande då, va? Så att, men det man kan se på det som man har mätt sig fram till nu, det är ju att det har varit ganska skitigt inne i stan här då, men att det här avloppsvattnet har spätts ut då, allt eftersom då. Vad säger du, kommer vi att kunna bada i Vänern till sommaren? Ja, det kommer man alldeles säkert att kunna göra. Vänern är stor och det finns mycket fint rent vatten i den då. Sen ska man kanske vara lite försiktig vid stränderna då. För just om det kan ha hänt någonting med något, alltså generellt sett något avlopp någonstans då, eller och liksom här i närheten av Kristinehamn också då. Men vi tar ju prover på badplatserna, så att de kommer ju att följas upp då. Ja, bra eller dåligt det har blivit och det kommer att bli. Ja, för det är väl ingen som tänker bada kanske riktigt än, så det är inte riktigt aktuellt, men vi kommer att få se vad som händer där. Ett scenario här nu att snösmältningen kommer, det börjar på att regna riktigt under våren här, och det börjar på att bli en snabb snösmältning och isen smälter snabbt. Kan det ställa till problem? Ja, här i Kristinehamn så vet vi ju att Lötälven, den reagerar ju väldigt snabbt på sådana här väderförändringar då. Det blir ett kraftigt flöde under
en kort tid, och då kan vi ju få en höjning av nivån och kanske en liten översvämning igen in i stan. Men som det nu är, så är ju snömängderna i tillrinningsområdet för Vänern under det normala, så att vi får nog inte någon sån kraftig vårflod i Vänern och därmed höjning eller motsvarande, utan vi tror att det kommer att gå bra här. Men faran är ju inte över. Det kan alltså hända så att vi får en tillfällig översvämning i stan där under våren. För om man tittar på de prognoser som finns, även om det blir normalt väderläget och den tillrinning som blir under de närmaste månaderna, så innebär ju inte det att Vänern går tillbaka till sitt normala nivå. Nej, vi får nog räkna med att Vänern kommer att vara betydligt högre nu i sommar än vad den brukar vara. Och med det menar jag då ungefär kanske en halv meter, om vi får en fortsatt utveckling som vi har haft nu. Det vill säga ett vattenstånd kring 45 meter mot 45 och 40. Nej, jag säger 44 och 40. Mm. Och framtiden pratas ju lite om, de här vädersvängningarna. Och kommer det vara så att räddningstjänst och ni får samarbeta så att säga, på lång sikt, och se att det här måste vi ha en beredskap för? Jag tror det här visar vikten av att kommunala verksamheter för en dialog tillsammans, hur man utvecklar. Vi har gjort inom räddningstjänsten mycket nu, talar om brand och förhållanden till de sakerna. Jag tror vi får titta mycket mer på ett mycket bredare spektra när det gäller vädersituationer och hur det kan påverka samhället. Ett säkrare samhälle ur en bredare synvinkel. Det kommer säkert att bli en debatt som kommer att leva vidare där, en dialog framför allt. När tror du att ni får börja på att plocka bort de fördämningar och sandsäckar och sånt som är utlagt här? Ja, som jag sa tidigare, så kan vi ju vänta oss då att Lötälven någon gång kanske svämmar över här, och det kan ju inträffa någon gång i april, maj, så att vi kommer nog att se de här invallningarna kvar här i maj månad i alla fall. Därefter kommer vi nog att plocka bort dem successivt. Sen kan man ju fundera på vissa låga partier här inne i stan kring Lötälven, om man ska göra någon åtgärd, inte så att det blir någon vall kvar, men kanske höja nivån så man slipper det här vattnet upp på gångvägar med en gång. Och det finns vissa funderingar när det gäller där vägarna har höjt, så att man permanentar det också? Ja, det är ett beslut som vi inte vill ta än, men det är väl så ute i skärgården här vid Kaporja, där har vi ju höjt vägen, och det kan vi ju fundera på hur vi ska göra där i framtiden. Ute i Ölme och på en del andra ställen också där fördämningar har brustit, går man ju att vänta på att kunna försöka valla in igen. Är det rimligt att man kan göra det snart? Ja, det är nog så att Vänern behöver sjunka betydligt mer än det som prognosen nu utvisar. Och sådana nivåer når vi nog inte den här sommaren, utan kanske nästa sommar. Mm. Ja, så är läget nu då. Tack ska ni ha.